boogie. You make my people go. Don, don, don. Lika struten på mig. Kika på mig baby, sticking over me. I'm gonna answer when you say don, don, don. Don on me, lika kika på mig baby. Vad gör du då? Vi kan det. Kan du då? Someday, vad är det här? Inte Someday. Det där är bara Someday. Det räcker Okej då. Someday. Sätt på den bra. Ja, den här är bra. Den här kommer jag på mina vänner och bussar. Han fyller 14 år. Jag är 17 men i Sverige är 14. Jag är 17 år men i Sverige är 14. Min mamma är storhovet och hon flyttade hit. Hon slipper på alla mobbar mig. Jag är så jävla snygg men ingen tycker det. Jag har aldrig fått någon tjej. Mitt namn är Abdullah Hamid och jag äger allt. Kommer gangster, han kommer. Han hälsar på mig, jag vågar inte hälsa tillbaka. Han skulle slå mig, han är stor gangster. Rabadi med han säljer sprit till små barn. Kommer Kamran Badalov. Han kommer med en bil. Jag trodde det var han. Men det verkar som den var baxad. That was it! Yeah. Put your hands up, man. Put your hands up for that was it. Come on, beat loss. Någonting lite dramatiskt. Inte just spel, men vad är det? Det går inte att sjunga till den här skiten då. When you go down, down. You set my head down, nej, nu är jag och ett höra ditt äckliga röst. Cooling. Kolla coolingen där då. Lite. You fuck with me, lite.